Ja, kära vänner. Det är piglördag. Det är onsdag. Omvärldsutvecklingen, ja, vad ska man säga? Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det handlar om att människor ska förstå. Människor måste kunna koppla sitt eget känsloliv till utvecklingen i omvärlden. Det måste ge ett känslomässigt anslag för att människor ska bry sig och sluta att bara existera i en orienteringsfas av sitt eget ego. Ja, det är tider det. Det kan man säga. Det är tider för förändring. Det är helt fantastiskt. Ja, vi skriver den 20 april 2022. Och då, på en piglördag, en onsdag, då är det som vanligt, då är det dags för ett onsdagsmys. Fantastiskt, måste man ju säga. Helt otroligt, rent ut sagt, som det här utvecklar sig. Ingen kan missa vad det här kommer landa i för någonting. Och ja, man får väl först som sist säga att de som inte anar det här nu, de är väldigt sent på bollen helt enkelt. Men Sverige är ju unikt på det sättet att det här är väl kanske det enda landet på jorden där alternativrörelsen behöver en alternativrörelse helt enkelt. Det är ju lite sådär. Men det ska man också säga till den här alternativrörelsens lilla fromma då, att vårt tjat på det här med att det är ju fan lite tacknämligt om man tar och koncentrerar sig lite grann på vad det här handlar om egentligen. Vad är egentligen de sakliga grunderna till någonting egentligen i de här sammanhangen? Och vad är egentligen den mest rimliga gemensamma problemformuleringen? I USA och amerikanska medier börjar man nu prata om det här med, ja, vad ska vi säga, det här med penningpungen alltså. Den här som vi har brukat prata om, eller pläga prata om rätt ofta, den här, så att säga, sparken på den svenska befolkningens penningpung, den kommer att ge effekter. Och det är ju så tyvärr att det räcker ju inte med att hota med några själsliga åthävor här. Det duger minsann inte som argument för att få människor att ta reson. Det måste komma från dem själva. Det handlar om att väcka frågor. Det handlar om att folk ska börja resonera. Folk ska tänka efter. Och då är det ju några stycken, eller ja, några enstaka fall i alla fall, i den här alternativrörelsen då, som har börjat förstå att det kanske är bättre att ta. Man kan ju ta det med pengar till exempel, för det ligger ju de flesta inom alternativrörelsen även väldigt varmt om hjärtat. Och om man tittar på de här internlistorna eller interna mejllistorna då, som de här, många av de här figurerna håller sig inom då, så ja, det går ju så där. Man börjar ju faktiskt kunna konstatera då att de börjar faktiskt, ja, så att säga, adressera det här på ett lite annorlunda sätt nu. De säger att det kanske inte riktigt bara räcker att sitta och vänta på dimensionerna, Galaktiska rådet och ja, så vidare i de här sammanhangen. Och det är ju lite bra alltså, men ja, bättre sent än aldrig kan man säga. Men många är naturligtvis fast i väldigt, väldigt, väldigt snäva tankecirklar alltså. Det är, ja, de verkar mest yra helt enkelt av att stå och snurra runt på en punkt helt enkelt. Och det beror inte på att de blickar ut över omvärlden utifrån sin egen självbetraktelse som grund. Det är inte det vanliga problemet så att säga, utan de håller sig med den här tomheten
i sig själva i den delen. Så det här med känslogrundande värderingar, det är ju ingenting som man egentligen vill ta tag i, alltså av en eller annan anledning då naturligtvis. Och inte sällan är det ju den här filosofiska materialismen som ligger till grund för det här. Men det här är ju saker som ni känner till, ni som följer den här kanalen och så vidare. Och som vanligt då alltså, ett stort jävla tack till er för vad ni gör alltså i det här. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni följer telegramtjänsten. Och nu också tack för att ni hjälper till med att sprida den här Free People's Movement med de här korta, fina klippen som förklarar det här på ett bra och sakligt sätt, fast på engelska då. De här sprider sig bra och det här tar en jävla fart nu, ännu mer alltså. Och det är klart att när alternativrörelsen då, om vi säger att vi är en alternativ alternativrörelsen, så alternativrörelsen i övrigt ser ju liksom vad det här är för någonting. Och det går ju liksom inte att värja sig från det här på samma sätt som det har gjort tidigare när det blir så snävt med utrymme. Men nu är det ju liksom det kvar och allting handlar ju om de här sakerna. Det handlar om det moderna krigets beståndsdelar. Det handlar om, ja, vad ska man säga, den strategiska geopolitiken, inte minst i militära sammanhang, ur perspektivet av att den djupa staten faktiskt är en faktor man måste ta med i det här, så att gängse militärstrategi, det har ju väldigt lite med någonting att göra egentligen. Och det här är ju naturligtvis, ja, en del gör ju så gott de kan naturligtvis, och alltid kanske det drar med någon då, det vet man ju inte, men det handlar ju någonstans också om att vi kan liksom inte bara så att säga växa på bredden i den delen, vi måste ju röra det här framåt på något sätt också. Och det här är ju viktigt att man får en större förståelse för helhetsbilden, och det här avsnittet med Patton är otroligt viktigt nu i den här tiden. Och för att kunna förstå det, så är det som vanligt då att det finns en, så att säga, en bakomliggande tanke med, eller i kronologin bakom de här små klippen. Och det här är viktigt att förstå, man bör ha kollat igenom när de är inte mer än 10 minuter styck då, för att människor ska kunna på ett enklare sätt förstå det här. Men de som är lite längre fram, de måste alltså ha en lite djupare kunskap kring de här sakerna. Då blir det, så att säga, måste man gå lite bredare också på samma djup då hela tiden. Och det här är fantastiskt att få göra tillsammans med er, det måste jag säga. Och som sagt, de får stryka flagg nu, duktiga tag vad det lider här. Och det är viktigt nu att inte hålla på att dansa för mycket på gravarna och sådär. Det får man liksom, man får överse med att man har det material att arbeta med som man har i det här landet. Vi har det tillsammans alltså, och ja, vi får ju göra det bästa av det. Det är liksom ingen idé att skräna för mycket om att de är tröga i huvudet och sådana grejer. Det är ju som ingen, man får ju liksom, det är ingen ny upptäckt om man säger som så. Så det är liksom ingen idé att säga det ens längre. Det är bara som det är, och det har ju, ja, som sagt, det är lång tid här i Sverige som har varit på ett sätt som har varit ägnat att gynna de här enskilda intressena och göra dem allt rikare på allt fler människors bekostnad. Så är det ju. Och ja, vi kommer till baka till det här då i en massa olika sammanhang idag naturligtvis. För det här är ju någonting som har hållit på länge, länge, länge. Vi kan börja med lite bröd- och skådespelsteori då, höll jag på att säga. Men den ryska regeringen reagerar starkt på uppgifterna om att ryska och belaruska eller vitryska tennisspelare stoppas från deltagandet i Grand Slam-turneringen Wimbledon. Och Wimbledon är ju en sån gammal, här är ju en gammal sån fin sport som Gustav den femte ägnas åt och så vidare. Och ja, utan att dra växlarna på det där med Haiby och så vidare i all oändlighet. Alltså vi kommer tillbaka hela tiden. Men det här med att stå och skrika kontrollerad hit och kontrollerad dit, det börjar ju bli lite, ja, nu är det som det är liksom. Vi förklarar grunderna på sak, eller förutsättningarna på saklig grund istället, så kanske vi kan få några till att sträcka sig lite längre utanför vad de
ja, utanför sin egen komfortzon så att säga. Det tror jag vi gör smart i att göra helt enkelt. Ja, ja. Det är otillåtet att hålla idrottare som gisslan, säger Dmitrij Peskov, talesman för Kreml. Beslutet om ett stopp för deltagarna kommer enligt BBC och BBC, alltså officiellt, det är det där som lyder under Red Bee alltså. Ja, ja, det blir officiellt under onsdagen idag. Alltså inom tennisen har ryska och vitryska idrottare redan hindrats från att delta i lagtävlingarna Davis Cup och Billie Jean King Cup alltså. Men fått spela vidare i de stora torerna ATP och WTA samt i Grand Slam-turneringen Franska mästerskapen i maj-juni då. Det meddelar då så att säga tvättmästeriet då på Unibet i, ja, nätrullaren helt enkelt då. Ja, som sagt, det här är ägnat att skapa optik. Och det här sitter ihop med allt det andra. Hela tiden, hela tiden. Ja, hugen och munnen ut och flaxar, det vill säga många av de här som hänger med på det här myset och på de andra mysen och på de här sidorna där vi håller till, de blir ju avstängda i tid och otid naturligtvis, och det måste vara så också. Även om så att säga Facebook är nog ungefär lika kontrollerat som, ja, vad ska vi säga? Ska vi säga när Grönlandsaffären kanske? Som var när Grönland bestämde sig för att inte utvinna kolväten helt enkelt. Det kanske handlar om andra grejer där så. Gör nog det, gör nog det, gör nog det. Netflix-aktie gick ner förresten. Ordentligt. Vad kan bero på det här? Kanske... Ja, det är en sak borde det i alla fall vara säkert. I alla fall att det måste ha varit ett, så att säga, utbudsöverskott på aktier. Annars hade inte priset fallit. Om man nu ska se att de inte manipulerar dem bara med algoritmerna. Sådär. Ja, ja, det kan ju vara så. Det var ju så. Ja, de hade förresten, den där borgen hade någon premiär häromdagen då, för några veckor sedan eller sådär, kanske eller några dagar sedan. Ja, vad handlar det där om? Det handlar om politiska spelet i det där. Vad märklig grej med det där alltså. Det är ju en väldigt dyr produktion det där egentligen, alltså den dyraste som dansk tv har gjort där. Ja. Man ska fråga om råd där i den serien. Ja. Ja, det varit lite bråttom att titta igenom den där, för det visade sig i ett av de första avsnitten där så pratar man om att Ryssland inte var att betrakta som en demokrati, då hävdar man från danskt håll då i den här serien då, för eftersom det här man hade gjort angreppet på Ukraina då, som då skedde någonstans i slutet på februari. Jävla snabb produktionstid där. Det måste man ju säga, trots allt. Och ja, man vet ju inte. Det kanske är så att någon har en strategisk plan i opinionsbildningen här alltså. Man kan ju googla såna här saker som Greenland, oil and gas, och så kan man söka det som händer där. Varför gjorde de så där för egentligen? Hur ligger det där Grönland egentligen om man tittar på det? Och de här isbrytarna har man byggt också, de här stora rackarna. Just det. Och det på något vis den sista historien där med Grönland var ju i samband med Donald Trumps administration kanske. Ja, så byggde man några isbrytare i samband med det där också. Ja, jag vet inte. Och så lägger man ihop det med den Netflix-historien där. Ja, han ville ju köpa Grönland, den gick inte. Ja, det där är mycket speciellt får man säga. Alltså, men man vet ju inte, inte kan det väl vara så att det är någon som har tänkt till här. Nej, det tror jag inte på. Det kan inte vara så. Det måste vara slumpen alltså. Som det slumpar sig och när man får tid, eller när han får tid, ursäkta. Som Carl Gerhardsson, nu kliar ögat här. Ja, som sagt. Det är många som ser saker. Hugin i Munin var ju Odinskorpar, eller Odinskorpar. De såg allt och sådär och...
Ja, nu har de kraxat runt från sin avstängningsbur här och så här låter det då, hahaha, liksom. Ja, och så är nog lilla Jack Dorsey stacklad ända upp i, ja, VA-gången då. Detta utspel är fint. Kan media ligga bakom falska flaggor för att skapa nyheter för att vilseleda en indoktrinerad befolkning som fått sin indoktrinering från skolan för att reagera på ett visst sätt? Det där med känslogrunderna, värderingar och manufakturerat samtycke från medierna. Anledningen är att jag skriver här är förresten att jag sitter i FB-finkan då. Och ja, vi ska inte skicka ner folk som sitter i finkan sådär då. Det handlar om att Twitter-grundaren och Jack Dorsey på måndagen då anklagade CNN för att skapa konflikter i Ferguson, Missouri där och upploppen som var där och det gjorde man för att de här nyhetskanalerna som CNN och då skulle kunna filma det här. Mm. Kan det vara så? Hade inte vi några kravaller nu när poliserna glömde bilnycklarna i och blev av med vapnen och jag vet inte vilka tokigheter det var. Ja, jag kommer väl tillbaka till det här också. Mm. Kan det där vara egentligen? Det är lite svårt att förstå. Eller kanske inte så svårt att förstå egentligen. Om man anstränger sig lite. Ja, det är naturligtvis ja. Biden talar om för Obama då tydligen att han tänker köra för återval 2024 där och ja, vad ska man säga? Mm. Han gör ju vad han gör under livsporslinet. Mm. Och det går ju så där. Beroende lite på hur man ser saken. Beroende lite på hur man ser saken. Förutom att hans hundar brukar bita säkerhetstjänsterna så. Ja. Det är nästan bästa de har gjort egentligen sådär kanske. Jag vet inte. Det är i alla fall rätt uppenbart att de här opinionssiffrorna som underlivsporslinet har på och numera håller sig med, de är ju lite speciella kanske. Mm. Och den här sonen med den där datorn, vojne, vojne, det där blir aldrig bra. Alltså, nej, det blir ju inte. Nej. Svenska politiker, vad är de någonstans i de här frågorna? Svenska medier, vad är de? Inte med på banan, nej. Nej. Inte i den matchen i alla fall och inte i det spelet och inte i den staden och ingen annanstans heller, nej. Nej, det är ju konstigt att det kommer sig liksom. Jaha, och ja, vad ska vi säga, det ja, tråkigt liksom att det ska behövas, men det är också nödvändigt alltså. Vi har oss själva att skylla i det här. Det är ingen annan vi kan lasta för det här. Att den situationen som vi själva befinner oss i, det går ju inte. Ingen av oss har gjort tillräckligt för att upplysa alla andra. Nej, för då hade det inte sett ut så här. Alls. Ja, ja. Drottning Elisabeth fyller 96 år. Och hur det sitter ihop med det här, det vet vi. Vi vet ju kungafamiljen och den brittiska kronan sitter ihop med underrättelsetjänsterna. Vi vet hur det kopplas till Hollhawks business. Vi vet hur det kopplas till Ghislaine Maxwell. Vi vet hur hon är kopplad till Robert Maxwell. Vi vet hur Robert Maxwell är kopplad till Hambro-banken till exempel. I det här, hur finansieringen och hans förvärv för den här vetenskapspublikationen då. Mm. Som skulle användas med givna syften. Mm. Inte minst för läkemedelsindustrins skull. Hur han pysslade med Hollhawks business. Mm. Hur hon tog vid den här Hollhawks-businessen. Mm. Hur han var kopplad till underrättelsetjänsterna, inte minst israeliska Mossad. Och, ja, israeliska Mossad sprang ihop med Jeffrey Epstein där. Och, ja. Som sagt, och underrättelsetjänstkollektivet är ju inte så intresserad av konkurrens på den här utpressningsmarknaden. Och för övrigt så är de rätt intresserade av att människor ska hålla sig till de primitiva känslorna som orienteringsgrund. Det är ganska bra det här med logiskt och rationellt tänkande och framförallt ifrågasättande av de egna känslogrunderna och värderingar. Om det möjligen kan vara så att man inte är helt fri från yttre påverkan som inte verkar till det allmännas bästa.
Det är inte så många egentligen som med gott samvete kallar sig för själva för Gud, det tror jag inte. Det finns alltid utrymme för förbättringar, och som vi brukar säga, här i det här landet så råder det ingen brist på det utrymmet i alla fall. Det är något som är helt säkert, och det kan vi ju vara tacksamma för åtminstone. Jaha, och stackars Elisabeth den andra och 96 år gammal där, och ja, vad ska man säga, det är nu på torsdag fyller hon år då och ja, det är den andra födelsedagen utan sin älskade make då, prins Philip då, som gick bort den 9 april förra året. Enligt en kunglig källa har drottningen alldeles nyligen beslutat att hon ville vara nära sin avlidne make i en miljö som låg båda mycket varmt om hjärtat på sin födelsedag, skriver Daily Mirror. Källan uppger att drottningen planerar besök i Wood Farm i Sandringham, när prins Philip bodde efter sin pensionering då 2017. Under sin tid i Wood Farm förvandlades prinsens egendom till en ekologisk gård som han var mycket stolt över. Och ja, det har tydligen utspelat sig massa saker där som de har massa minnen tillsammans ifrån. Och jag undrar om möjligen det kan vara en antydan till någonting som komma skall alltså. Har det pågått någonting där kanske? Kan det vara så? Ja, man vet ju inte. Mm. Ja. Och drottningen sägs må bra då, och det är väl trevligt om det är så. Och hennes hälsotillstånd har ju varit kritisk under längre period. Och som sagt, det är som det är med kungahusen nu. I de här tiderna. De här, om vi ska kalla det för juridiska avarterna som så att säga, på något vis ändå har nästlat sig fast så att de så att säga, rättsliga systemen inte exakt kan sägas verka till det allmännas fromma. Att det har fått fortgå, hur kommer det så att Socialdemokraterna har haft i sitt så att säga, partiprogram att de ska avskaffa monarkin under så lång tid och sen har det inte hänt någonting whatsoever. Är inte det lite konstigt? Lite grann kan man ju tycka i alla fall. Faktiskt, ja. Och som sagt, vi kommer att komma tillbaka till det här med Grönland och sådär. Sverige vet vad som kommer att hända, säger man från Kremls sida och nu och då med avseende på det här NATO-anslutningen. Och det här är naturligtvis lika koordinerat mellan Kina, Ryssland och USA i sin motverkan mot den djupa staten som det här utspelet runt Grönland alltså. Och att det här runt Grönland är som det är, det beror ju naturligtvis på att Atlantkablarna kom ju in någonstans också till Skandinavien. Mm. Det där är ju väldigt, väldigt viktigt alltså. Mm. Och det är mycket, mycket, mycket gångar under marken som är grävda på Grönland. Ja. Och ändå är väldigt intresserade där, både ryssar och kineser och amerikaner. Ja. Och så var det där med den här nordostpassagen där. Ja. Och resan bort till Asien och Kina och så här, den blir ju lite kortare där, typ en 40% eller sådär. Ja. Men då måste jag ha känt till det här med den djupa staten, tror ni inte det? De måste ha känt till lite med de gamla ostinska kompanierna. Det har de nog gjort. När man börjar med det där, liksom han är där nord, vad hette han där? Seglingsgubben där alltså, den där Vega-liran där alltså. Vad Vega hette på båten, inte Vega-mössan, den där skeppamössan med majonnäs på skärmen, var inte sån alltså. Nej. Ja, Nordensköld kanske. Det där är lite bra att känna till faktiskt. Det är mycket speciellt. Vi tog upp det här för några veckor sedan och vi hade lite på känna att det skulle komma. Vi har det ganska ofta faktiskt, skulle man kunna säga, utan att överdriva. Hur som helst då, så Ryssland varnar återigen Sverige och Finland då för konsekvenserna då
om länderna väljer att gå med i NATO. Ryssland har gett alla varningar kring ett svenskt och finländskt NATO-medlemskap. Vad det skulle kunna leda till, det säger den ryska utrikesdepartementets talesperson Maria Sakarova i tv-kanalen Ryssland 24, rapporterar ryska nyhetsbyrån TASS. Ja, enligt Sakarova då så har Sverige och Finland varnats både offentligt och via diplomatiska kanaler. Exakt hur varningarna har sett ut och vilka konsekvenser som väntas uppges inte av Sakarova, men hon uppger att Sverige och Finland väl känner till vad som kommer att hända om man ansluter sig till NATO. De vet om detta, så det finns inget att bli förvånad över. De informerades om allt vad det skulle leda till, säger Sakarova då. Den senaste tiden har konflikterna, eller kontakterna då, men mellan svenska och finländska stats- och regeringsrepresentanter varit särskilt intensiva. Sedan Ryssland invaderade Ukraina har NATO-debatten fått fart i båda länderna, som nu håller varandra informerade om diskussionerna. Och det här är lite speciellt sådär, till någonting vi kommer senare här. Och Finlands president Sauli Niinistö kommer på statsbesök till Sverige 17-18 maj. Presidenten kommer tillsammans med sin fru Jenny Haukio och en delegation med representanter för både regering och näringsliv. Ja, statsbesöket sker på inbjudan från kung Carl Gustav. Vad fan har han med saken att göra? Är inte det någonting som han som inte har någon som helst juridisk makt efter 1809 och är en ren stafarsfigur som kostar massa pengar och hamnar i klistret i olika sammanhang? Jag vet inte. Kan de ha missat det i Finland? De kanske har missat det där med Mannerheim, operation Stella Polaris och Patton. Och de kanske har missat det mesta. Men jag vet inte. Men de verkar inblanda lite grann där. Mm. Folke Bernadotte och... Ja, någon annan buss där va? Var det inte någon snack om Himmler och sådana där jävla bussar? Jag vet inte. Mm. Den där Sternligan hade de sakerna också sen. Ja, hur var det med Israel? För att vem hade bestämt där allt? Vad sa Netanyahu? Han sa någonting om det där. Vem har alltid bestämt? Mm. Det var i alla fall inte befolkningen. Det var ingenting med demokrati att göra. Det framgick tydligt från herr Netanyahu och hans uttalande. Ja. Så var det ju. Ja. Syftet är alltså att lyfta fram de omfattande samarbeten som pågår mellan länderna och som kan utvecklas ytterligare, bland annat inom krisberedskap och civilt försvar, samarbetet mellan försvarsmakterna och mellan företag som arbetar med innovation och grön omställning. Ja. Mm. Som sagt, ja, vi får väl se vad det lider i, hur det kommer spela ut sig. Om vi ska titta på så att säga, en sån här konfliktkärna nu som kommer att påverka oss mycket och där det kommer så att säga, vara det primära inflödet, eller så här, vad ska vi säga, momentet i alla fall då, så är det ju Ukraina där. Och där har man då i Mariupol en sån här gammal stålverk, och där har man då byggt en jättelåda under det då, som man ja, sitter rätt säkert i, kan man säga. Det är väldigt svårt att spränga hål i den där. En bunker alltså av modell big time, alltså sådär. Alltså det är så. Och om man nu har ju inte kanske de lika mycket urberg på det sättet som vi har här i Sverige, om man till exempel jämför med Muskelbasen och de här tunnelsystemen som är där och ända bort till Mälsten och, eller vad säger jag, Mälbykajen. Och ja, det där är ju lite... Det har grävts alltså. Mm. Och som sagt, några var tidigare med bollen i Ukraina. Mm. Så är det ju. Och idag så har man sagt då från rysk sida, de här som håller till där nere då, man får väl nästan säga så här, alltså att en sån där anläggning, den... I ett sånt klimat som har varit i Ukraina under de senaste, sägs i alla fall sedan 2014 och sedan Majdan, så är det ju rätt så säkert att den där är ganska utplundrad alltså. Det som är värt att stjäla där, det är stulet redan. Så, alltså mat och förnödenheter och så här, det är garanterat borta. Så det är ju lite tjurigt läge att sitta där i den där bunkern helt enkelt. De har ingen vatten, de har brist på allting helt enkelt. Mm.
Och ja, och därför då så har Rysslands försvarsministerium förlängt då erbjudandet om att kapitulera för de återstående ukrainska styrkorna som hålls i stålverket Azovstal i hamnstaden Mariupol, Svarta havet, efter att de har vägrat lämna genom en humanitär korridor på tisdagen då, så där. Och ja, de litar väl inte riktigt på att det här kommer att gå så bra kanske, men det kan man väl kanske förstå. Och så finns det då en anledning till naturligtvis. Varför vill inte Kreml, eller vill säga Kiev egentligen, att de här ska släppa? Mm. Det kanske finns mer saker där nere. Och det är väl kanske den enda förutsättningen för att de överhuvudtaget ska krypa ner i det där. De där hålen alltså. Mm. Så är det ju också. Det är ju trots allt så att det skulle ju bara vara att gasa ihjäl dem alltså. Mm. De är alltså ingenting som sorterar under folkrätten alltså i det här. De är fritt villebråd alltså. Hur som helst alltså. Sen får man inte använda gas och så till en annan femma, men principiellt alltså. Mm. Ja. Det som för närvarande är på platsen kan fortfarande lämna anläggningen som från 14.00 Moskvatid på onsdagen utan några vapen eller ammunition på sig då. Så har tjänstemännet uttalat senast på tisdagen. Och ryska ledarskapet garanterar bevarandet av liv, fullständig säkerhet och tillhandahållande och kvalificerad medicinsk hjälp till alla som lägger ner vapen då, stod det. Landet har bevisat sin humana inställning till att överlämna ukrainska trupper vid ett flertal tillfällen under konflikten, och den här gången kommer även villkoren för Genèvekonventionen om krigsfångar att uppfyllas, då insisterade ministeriet, fast de här inte sorterar under den kategorin överhuvudtaget alltså. Ja, för att kunna lämna stålverket uppmanas de ukrainska befälhavarna inuti att upprätta oavbruten radiokontakt med de ryska styrkorna och upphöra med fientligheterna och hissa vita flaggor längs Azovstals omkrets då i det här. Och borgmästaren där i Mariupol har sagt till att men vi bryter nu alltså, vi lägger ner. Och det här kommer ju så att säga gå den vägen, och sen är det väl då en ganska överhängande risk att det här blir lite som här Adolf Hitler-stuket på slutet då, och det är möjligt att Zelensky försvinner ner i någon bunker och sen ser det mer aldrig mer avhörts, va, enligt känt manér och sådär. Ja. Nu är det inte så att de vill ha en snacktolva på det viset alltså, men i rimlighetens namn måste det ändå vara så att han kan ju inte ha gjort det här underlivsporslinsbeteendet så länge utan att det har varit planerat. Det är helt omöjligt, och han kommer ju faktiskt från Kolomoyskys sida där alltså. Mm. Och inte fan skulle väl de underrättelsetjänsterna ha missat detaljer med att infiltrera de här verksamheterna för att kunna exponera dem. Om det här handlar om jordens genom tiderna största stingoperation alltså. Och det handlar om jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Jag tror inte jag underrättelsetjänsterna gör en sån miss. De delar av underrättelsetjänsterna som faktiskt försöker att motverka den djupa staten. Är det någon gång man behöver underrättelsetjänster? Den sista gången, det är när man rensar ut den djupa staten i det här och därmed gör sig själv obehövlig. En så att säga federal polis kan man absolut, och man kan ha FBI med ett kontraspionage, alltså med CIA som sådant alltså. Och jag vet, vi har sagt det så många gånger, de där organisationerna, man måste tänka efter, vad är det här egentligen? Med vilket syfte har de skapats? Vilken roll har de spelat? Vad är de orsak till under förra århundradet? Och som sagt, den här föreläsningsserien, återigen, sprid och dela. Gör det. Det är viktigt. Ni vet själva vad det har gjort för er. Ni vet själva vad det har gjort för andra i det här. Och det kommer inga galaktiska råd. Det kommer inga dimensioner. Vi kan inte bara sitta still och drömma och tänka att det här kommer något kosmiskt hit och dit alltså.
Men som sagt, återigen, det är beröm även till de inom alternativrörelsen som faktiskt anammar de här budskapen vi sitter och predikar här alltså. Och faktiskt försöker vidga sina vyer i form av att börja prata om pengar, prata om den djupa staten, prata om de strukturer som har verkat under förra århundradet och så vidare. Jaha, och som sagt, det är på upploppet i Ukraina och som sagt, det kommer att bli som det ska. Det är bara en fråga om tid. Det här är planlagt sedan väldigt, väldigt lång tid tillbaka. Och ni kan ju som sagt fundera lite grann på hur det kommer sig att man i en Netflix-produktion kan prata om någonting. Det tar lång tid att göra. Och när man spelar in det här så har det näppeligen inte inträffat än något jävla angrepp på Ukraina. Nej. Det är ju lite speciellt ändå trots allt. Och ja, som sagt, nu luktar det närmast slavtjänstgöring, säger vi med ett lite elakt flin i mungipan då, när Jakob Wallenberg föreslås som ny ordförande för Svenskt Näringsliv. Och han är jätteintresserad av svenska småföretag alltså. Han är inte ett dugg globalistiskt sinnad, han har inga som helst preferenser i den delen. Man kan säga sådär alltså. Ja. Att stå med låda på magen och sälja varmkorv på en division 4 match eller ja, en match i Gärdsgårdsserien liksom. Någon gammal målskinsrink där alltså. Det här är inte hans pryl alltså. Nej. Nej, det är nog inte det. Ja, det är ju lite speciellt alltså. I förra måndag meddelade Svensk Näringslivs nuvarande ordförande Fredrik Persson, styrelseproffs. Alltså han har jobbet styrelseproffs, att han inte ställer upp för omval då, ja, han som enda kandidat nomineras till ordförande för det europeiska näringslivets centralorganisation Business Europe, vilket DI då rapporterade om. I ett pressmeddelande på onsdag meddelade Svensk Näringsliv svarberedning att Jakob Wallenberg föreslås som ny ordförande för organisationen. Se där. Ja. Jakob Wallenberg har många uppdrag i svenska och utländska företag. Och det har gett honom breda kunskaper och djupa insikter om förutsättningar för företagande och välstånd. Ja, och välstånd nu förändras här alltså. Han vet vad som behövs och har länge varit en stark röst för att stora och små svenska företag både ska kunna ta vara på möjligheterna och klara utmaningarna, säger Staffan Lindqvist, valberedningsordförande i en kommentar. Jakob Wallenberg uppger i sin tur att han känner sig hedrad för nomineringen. Vi lever i en tid av stora utmaningar och förändringar men också möjligheter, och där är Svenskt Näringsliv en viktig kraft och en viktig röst i att driva på nya lösningar för fortsatt jobbskapande och en hållbar samhällsutveckling. Små och stora företag har en helt central roll i vår framtida samhällsbygge som är beroende av innovationskraft, riskvilligt kapital, frihandel och nya former av samverkan och en öppenhet inför omvärlden, säger han i ett pressmeddelande då. Och ja, Jakob Wallenberg är även styrelseordförande i investmentbolaget Investor samt vice ordförande för ABB, Ericsson, ja, FAM då och Patricia Industries och Wallenberg Investment alltså. Och det har sökt Jakob Wallenberg och Vivica Hirdman Rydberg, kommunikationschef för Investor, och de avböjer att kommentera då tills efter stämman i Svenskt Näringsliv. Och det kan man väl faktiskt livligt föreställa sig att det finns anledningar till här nu. Men som sagt, det är inte så att han kommer undan så lätt här nu va. Och sannolikt är det väl så att han åläggs lite tjänstgöring i olika ändar här då. Faktiskt. Och det kan ju vara så att det inte just Jakob som har kanske begått de allra tristaste grejerna på det viset. Även om han ser ut som om det skulle vara han hela tiden. Men det kan ju vara någon där som börjar på P liksom. Som, vem är P? Ja, Peter Påke Berns liksom. Eller säger man Berns? Nej, men ja, ni hajar. Ja, det är ju lite sådär alltså. Och ja,
Svenskt näringsliv är enligt egen beskrivning företagsamhetens röst i Sverige. Organisationen samverkar med 49 arbetsgivare och branschorganisationer och är den gemensamma rösten för 60 000 företag med nästan 2 miljoner medarbetare. Och ja, före Fredrik Persson som tillträdde ordförandeposten 17 var Scanias före detta vd Leif Östling ordförande för Svenskt näringsliv under drygt ett år. Dessförinnan var bryggaren Jens Spendrup ordförande 13-16 och före honom svinga Kenneth Bengtsson, den här ordförandeklubban då. Och ja, ska vi säga, det verkar som någon har tagit tag i det där på något vis alltså. Ja. För det är nog så att det kommer inte släppas fritt. Det finns ingen möjlighet. Samtidigt som det heller inte är möjligt att vänta in alla. Så de ska förstå allting. Det kommer vi få vänta till vi... Ja. Det kommer vi aldrig uppnå helt enkelt. Så är det också. Det måste bli en glidning. Och då kan man ju säga att... Då har ju han slankat till sig här, Jakob Wallenberg. Det är ju trevligt att se i alla fall. Han verkar inte lika beroende av kortison om vi säger som så. Jaha, och SVT Play håller på med någon litet spel då. Simuleringshackerattack då. Samhällskollaps där med världens uppsättning med Peter Wolodarski och Carl Bildt och sådana här då, då. Och ja, man får ju nästan intrycket av att det... Va? Ja, ja, men det är övertydligt alltså. Det är optiken. Det är ganska så uppenbart vad det där är för någonting. Det vet ju nästan hela befolkningen nu att Carl Bildt är mycket samvetsgrann. Och det är ju Peter Wolodarski också. Han är inte duggpartisk i något som helst sammanhang, allra minst när det gäller Ryssland. Han är seriös kille det där alltså. Mm, sådär. Ja, ja, det kan man ju tycka då kanske. Eller inte. Beror lite på kanske. Och ja... Som sagt, det är ju Sverige som det är då. Och ja, vi får väl vara glada för att vi har kommit så här långt och vi får öka våra ansträngningar att skapa en mer medveten befolkning så att vi kan skapa den förändring som vi vill se i vår omvärld. Mm. Så är det. Och sen såg jag lite kul då så här med knapptjossan där också, knapptryckarna. Det såg jag lite skojigt. Alltså, nu har de skapat det systemet alltså, hela världen kan ta efter. Det tycker jag var lite roligt. Sådär. Man kan säga så här att det är lite sådär olika bud i den alternativrörelserna. De här olika, det finns ju massa sådana där som alltså, är en jättelång mailinglista. Sådär. De är inte sådär jätte... Ja, nej. Ja, men det är ändå lite sådär, jag vet inte, jag kan inte säga så här att någon av dem är elak och dum faktiskt på det viset, men i alla fall, man kan säga så här att de är lite mer än lovligt naiva alltså, ur en rad olika perspektiv, så kan man säga i alla fall. Och på tal om kungafamiljen då kan man ju säga så här då att Morgan Johansson har jag gjort en del mindre lyckade, ja, insatser för mänskligheten vad det verkar. För han är tvungen att göra en massa rätt konstiga saker. Han ska införa ett nytt belöningssystem och ska uppmärksamma och belöna förtjänst eller förtjänstfulla insatser som går ut över det som kan förväntas av en person inom områden där personen verkar. Då. Insatserna ska vara en sådan slag att de belönas på nationell nivå i form av ordensutmärkelse inom någon av de statliga ordnarna, alternativt någon av regeringens utmärkelser. Och jag vet inte liksom... svårt att säga egentligen det där. Faktiskt... Hur man ska ställa sig till det där, men en rätt så att säga, vad ska jag säga, drypande satir i att börja dela ut serafimen till de som faktiskt gör någonting för det här landet och har gjort någonting för det där. Det skulle man ju kunna säga, det skulle ju bita lite egentligen alltså, som märke i alla Hirohitos och allt vad det är som har fått det här genom åren alltså. Ja, vi kan ju, de svenskar också, Notino och så vidare, ja. Ja. Men, ja.
som sagt, det är nationell nivå och ja, sådär. Vem som helst föreslås få nominera till utmärkelserna och ett självständigt råd föreslås sedan ges ansvaret att granska de här nomineringarna och lämna förslag till utmärkelser. Varför gör man något sånt här jävla galet nu då? Vad har det med någonting att göra egentligen? Man kan ju också se det som en, ja vad ska man säga, det... Om vi leker med tanken att vi faktiskt står inför ett paradigmskifte här och nu. Då vore väl det liksom lite uddan då. Börja på nytt, så ta bort det här, dra ett streck över det här gamla skiten. Ja. Och den som har ställt till det värst som råkar leva, han får väl helt enkelt finna sig att... Ja, och även om det råkar vara så att Investor och sånt bara försvinner så kan det ju vara så att han är tvungen att vara kvar i svenskt näringsliv. Man vet ju inte, de har haft en tendens att skriva liksom små överenskommelser med, ja till exempel amerikanska justitiedepartementet, och det vet man ju inte riktigt vilka parametrar de har vägt in i de här överenskommelserna från den amerikanska sidan till exempel. Det kan man ju inte vara helt säker på. Nej. Och det brukar väl vara så att man ja, om man tänker sig liksom, ja, det är ju aldrig den som ser värst ut som är värst. Det ligger liksom i sakens egen natur, att det ska inte vara så. Det är något jävla förkläde som ser ut som fan själv, alltså, så där vidare. Och det där är lite för mycket front, alltså det här med, ja, det här med oknäppt kavaj och, ja, och handen i byxfickan och slipsen på sniskan och sådär, och bilder i synagogan och så vidare. Det ser så där ut det där, måste jag säga. Det där är lite märkligt gjort alltså. Mm. Men det kan ju vara planerat. Det skulle kunna vara det. Sen väldigt, väldigt länge tillbaka faktiskt. Ja, jag vet inte. Man får tänka efter lite här nu och tänka, vad fan alltså. Ja. Ja, det här är ett fint sätt att uttrycka uppskattning och tacksamhet till personer som på ett sätt eller på ett eller annat vis har genomfört en extraordinär heter det ju på svenska, alltså, men det är svårt med de här Sveriges Radio, de här. Ja, en extraordinär insats som har stor betydelse för samhället, säger justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, i ett pressmeddelande. I samma proposition föreslår regeringen nämligen att dagen för val till Europaparlamentet ska bli en ny allmän flaggdag. Och som vi har sagt, EU kommer inte finnas kvar i sin nuvarande tappning, och en viss överstatlighet måste nog till, alltså som kontroll för skydd ifrån, ja, att inte det dyker upp sådana här äventyrare då i något land och lyckas då komma i besittning av så stora maktresurser då, så att det här blir ett problem för alla andra länder. Det har liksom jorden provat på under förra århundradet, så det både räcker och blir över, och det tror jag vi ska akta oss för att upprepa i det här. Det måste finnas internationella organ som verkar under öppna och transparenta former. Så. Och, men för att det här ska fungera så måste ju folk förstå då, vad är då liksom ett enskilt intresse, vad är det allmännas intresse för någonting i det här, vad är egen nytta, vilken roll spelar egot för självet, vad är självet för någonting i förhållande till själen och så vidare. Det är ju jätteenkla begrepp egentligen, men det är som sagt, många människor är väldigt långt bort från den typen av tankar, och det måste vi hjälpa till med i det här. Och det är ju tacksamt att de här, eller ett antal av de här energimänniskorna och galaxmänniskor och såna här saker som stiger ut i ja, metakosmos och ja, men det är ju det där alltså. Ja. Och samtidigt föreslås de allmänna flaggdagarna som är koppling till kungahuset som endast omfattar regentens och tronföljarens födelsedag, ja, från det att tronföljaren fyller 18 år. Ja. Frågan är
visst alltså i ett initialt skede möjligen kanske, men det där får man ju faktiskt ta tag i. Det ska inte vara någon sådana där konstiga avarter alltså i det här. Alltså, det verkar jättedumt alltså. Det kan finnas en mening ungefär som vi sa. Och om man nu lyckas snitsa till det där, man kan utnämna ett antal parter med hjälp av kunglig fullmakt och sådana här prylar. Det är ju liksom, om den möjligheten överhuvudtaget finns kvar så, och det är jag inte säker på att den gör. Alltså, men man vet ju inte liksom vilka luckor som har lämnats var med vilket uppsåt heller när lagstiftaren har, jag ska säga, utifrån lagstiftarens verkliga mening då, om vi ska uttrycka det som så, alltså inte den som man har torgfört för de här lagarnas införande, utan den som de hade egentligen alltså. Så där. Och det är naturligtvis alltid så med lagstiftningen att de har tänkt till lite då. Och ja, nu är i alla fall då justitieministern i öppen konflikt med kungahuset då, enligt Expressens förmenande här. Och det är, ja, faktiskt alltså. Det där är lite speciellt. Det kommer att bli mycket speciellt dessutom. Och i förhållande till vad som händer i USA så är det naturligtvis en väldigt, väldigt, väldigt viktig del i det här. Det här kommer ju komma in utifrån, som vi har sagt hela tiden alltså. Och så att säga, initialskedet, själva momentet för hela det här, det är ju Ukraina och den roll som den amerikanska inrikespolitiska adeln då har kopplingar till Ukraina då. Och hur man har hållit på och micklat med det här. Och sen har vi, det handlar om allt ifrån då Planned Parenthood och fosterhandel och människohandel och trafficking och narkotikatillverkning och ja, med en jätte till visshet gränsande sannolikhet även framställning av plutonium alltså, och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare, så då biokemlabben naturligtvis, och vi har naturligtvis den här gensax, ja, yran då, och hur man gain of function administrerar ut det här, alltså man, det gäller att få så giftiga grejer som, alltså det vet ingen ände liksom, och hela jorden är ju liksom i det här nätet. Och det här är globalisternas lilla mecka då, kan vi säga så här, för det går liksom, det måste vara så rötet och rörigt för att det ska fungera. Så det här gäller ju alltså särskilt sen då 2014. Men det förstår ni naturligtvis. Och man har från AstraZenecas sida då lyckats bli inspelade då, och på tisdagen igår då alltså släppte projekt Veritas en inspelning från 2020 som nu har läckt ut då alltså. Och det är en källa inom läkemedelsjätten AstraZeneca som har försett projekt med Veritas med en inspelning av ett internt Zoom-samtal, ett Zoom-möte då, där vdn för AstraZeneca Pascal Soarot då gör uttalanden om vaccinkompatibilitet som strider mot riktlinjerna från hälsomyndigheter och organisationer som Världshälsoorganisationen har då tänkt sig ska gälla då. Och det är ju, ja, det är som det är nu här. Och den här är också återigen då, det här handlar om gain of function, och vad kommer det här någonstans? Hur kommer, ja, som sagt, vilken roll kommer Sverige att spela? Vad sa Kina där? De sa att Sverige skulle kanske bli då någon form av svart hål till slut i det här pandemisammanhanget, och då stänger man ner, som vi sa förra gången här, nu när det blir såna här leveranskedjechocker där, så vem kommer få den ekonomiska skulden för det här, va? Ja, det kan ju vara så att någon måste helt enkelt knega av det här, alltså så. Jag menar, det, annars så är det ju liksom, man måste ju ge då, ja, så att säga, de som kommer kräva 9 dödsstraff och sådär, det är ju liksom, ja, men och det duger ju inte naturligtvis. Inte något enda perspektiv gör det, utan då måste man ju säga sig, nej, men det enda sättet att lösa det här på, det är ju liksom att det här, så att säga, vederbörande får helt enkelt backa där alltså, och göra rätt för sig i den meningen också. Det är naturligtvis en mycket mer rimlig slutsats och mycket mer rimligt antagande i det här. Och det är bättre att omvärlden då, så att säga, i sansade termer då få ta till sig det. Att det är något bättre sätt alltså. Vadå, då slår man ihjäl och skickar dit någon mordkommando och slår ihjäl han då, så.
Och sen då? Vad ska hända sen? Ska inte halva befolkningen? Eller hur ska det vara? Hur ska det gå till? Mm. Man måste börja tänka på de där sakerna. Och då räcker inte heller att sitta och tänka på galaktiska rådet och kosmiska strålar och sådana här grejer. Det funkar inte. Men då måste man ändå ha en viss idé om det här med monetärmekanik. Man måste förstå att den djupa staten som koncept och funktion i det här när man pratar strategi. Man kan liksom inte prata om Karl XII:s drabanter och såna här prylar alltså. Eller Karl XII:s Caroline kanske till och med. Ja, det är ju lite så. Jaha, och det blir ju en liten del i taget alltså så. Och redan nu är det ju så att säga, det märker ni ju själva när ni tittar i kommentarsfältet. Det är ju otroligt mycket och det är otroligt svårt att så att säga inte drunkna i informationsflödet för många människor. De kan inte sortera det här tillräckligt bra. Och nu måste man ju bromsa som allra mest nu när man har så att säga breddat flödet då. Nu ska alla hålla koll på 30 dammluckor och förut var det bara en som var en liten glipa liksom, det kom en liten rännil. Och nu rinner det med jämnt flöde ur 30 parallella luckor istället. Det är en viss skillnad då. Och allihopa påverkar det efterkommande vattenflödet i det här. Man måste liksom förstå helheten för att det här ska bli någonting överhuvudtaget och inte bara pannkaka av allting. Ja, Amazons grundare Jeff Bezos, han utan varumärket där på det, han sa en gång uppenbart att om stora teknikföretag ska vända ryggen åt amerikanska försvarsdepartementet kommer detta land att hamna i trubbel. Och jag vet inte hur man ska se på det där egentligen, för att det här med skuldmättnaden är vad den är och då hamnar man i trubbel ändå liksom. Och så vad då liksom? Jaha. Som sagt, amerikanska multinationella företag, särskilt internetjättar som tar tag i stora mängder information och data, de löper en betydligt högre risk då att användas politiskt i olika sammanhang. Och det kan man ju lugnt konstatera att det har ju varit fallet där. Och vi ser ju hur det går med Elon Musks verksamheter då på Twitter. Och som sagt, det här kommer ju att bryta sönder den här informationshegemonin för alltid då. Och det går inte att göra någonting åt för någon. Det är bara som det är helt enkelt. Och det är klart att det börjar ju tränga igenom nu på sina håll att det här är då liksom helt kört helt enkelt. Och det är klart att alla inte är skitnöjda med det just nu. Det får man ju fatta alltså. Jaha, som sagt, och det har, dagens militära satellitteknik har varit mycket mogen och många storskaliga militära anläggningar är redan transparenta och kräver inte ytterligare teknisk support då från Google till exempel. Och denna spekulation har fått stor uppmärksamhet eftersom den återspeglar en oro över att gränser för konflikter eller krig har vidgats avsevärt, alltså långt bortom traditionella militära övningar då, eller så att säga reguljär militär verksamhet eller kinetisk militär verksamhet som vi brukar uttrycka det som då. Och med spel inom sektorer som diplomati, handel, finans, information då alltså, och den allmänna opinionen, för det handlar om den allmänna opinionen, det handlar om optiken. Och det här är ju internationella medier som säger de här sakerna, men vi har ju varit då lite mera så att säga rakt på sak i det här, och då är ju naturligtvis följden av det, det är ju liksom att folk, det blir för mycket ofta, så det blir jättemycket kognitiv dissonans där, men samtidigt har ju vi kan ju unna oss den lyxen eftersom vi kan ju ändå peka på liksom att säga, men de flesta fattar ju liksom att informationsfördelen är ju rätt så viktig om man gör affärer och sådär. Och informationsfördelen kan ju vara en fördel att ha också om man ska ställa till krig liksom och sådana här grejer. Och håller man på med opinionsbildning till exempel och så, då är ju informationsfördelen rätt så bra också att ha då. Så det som de flesta klarar ju av att räkna ut då, att det verkar vara en stor del av det alltså totala moderna krig som utgörs av just den här informationshanteringen. Det är liksom resonemangsmässigt ganska lättsmält och det kan man ta en rätt så stor tugga då på en gång. Men som sagt, det här är ju någonting som har varit vad det har varit och någonting som är vad det är nu.
Det var inte riktigt lika lätt för 10 år sedan. Det var ännu mindre lätt för 20 år sedan, då kan vi säga. Sådär. Jaha, och ja, så att säga, under de senaste åren har nu chefer för vissa amerikanska multinationella företag visat ett stort intresse för geopolitik och ofta klivit över gränsen i det sammanhanget. Och kanske har framgång inom affärer och teknik stärkt deras självförtroende på det geopolitiska området. Kommersiella intressen kan naturligtvis inte utesluta att det handlar om enskild vinstmaximering. Nej, men det är ju så, va? Det handlar ju om de här globalistintressena som kontrollerar det. Det handlar om den djupa staten. Vad är det för någonting egentligen? Vad har de för någon funktion? Hur ser historiken ut i det här? Vad är det för strukturer de utvecklas? Vilka komponenter har ingått i det här? Och det är ju klart att sen vet inte jag liksom riktigt hur man ska förhålla sig till det här med då alternativrörelsen som nu gör sina stapplande första steg själva. Då börjar konstatera att det här är pengarna liksom. Och det är vackert så, det är bra liksom. Och sen ska de då försöka sig på att koppla över det lite geopolitiskt. Då drar man in ett intresse och så springer man rakt i den första enklaste fällan och påstår att det är familjen Rothschild idag som har gjort det ena och det, som har finansierat första och andra världskriget. Jag är helt säker på att amerikanska deltagandet i det första världskriget finansierades av krigsobligationer utfärdade av det amerikanska Fed då. Till exempel att det var en anledning till att starta Fed i det där. Mm. Och det i sin tur satt ihop med allt det här med Sykes-Picot och Balfour-deklarationen och ja, roten till det onda alltså i Mellanöstern. Och det i sin tur satt ihop med ryska revolutionen och så vidare. Det här är ju ett större spel, så de här slutsatserna då, eller vad man ska kalla dem för då, när det kommer till det här då, det blir ju lite banalt så, helt enkelt. Och efterhand som då det moderna kriget förändras till att allt mer bestå av den här informationshanteringen som största komponent, då blir det ju ännu lite mer löjligt då med brevduvor Rothschild i det här då. Och därmed sagt att eller inte sagt att de saknade en roll i Napoleonkrigen och såna här grejer, men det var ju liksom då snackar vi liksom innan Wienkongressen. Sådär alltså. Och ja, de här intressena, de var ju liksom redan de ostindiska kompanierna i alla fall liksom. Ja. Och det där var ju liksom egentligen då en ganska strikt bankirfamilj alltså. Det var ju liksom inte lika utpräglat det här med ostindiska kompanier i den delen. Det var ju liksom inte globalt på det viset. Helt enkelt. Och det kunde aldrig bli globalt på det viset heller. Därför att det handlade trots allt om kommunikation och där fanns de inte med på banan alltså. Alltså det var, har på något vis alltid varit procenten som har räknats där. Och aldrig liksom det här, att det är ju egentligen bara en mänsklig tanke, och styr man de mänskliga tankarna genom informationen, ja då blir det där också lite offside per funktionsmässig definition från start liksom. Men det här är kanske svårt. Men jag vet inte hur man ska liksom, man ska inte, det kanske inte lägga och gnälla på de här då som ändå tar sina första steg och konstaterar att ja, lite mindre galaktiska rådet och galaxerna i braxerna och de här grejerna och kapten Zoom och sånt alltså. Och lite mer monetärmekanik. Och så kanske man inte ska skrika ihjäl sig då bara för att de skriker eller börjar prata om Rothschild och sådär alltså. På det viset man kanske... Ja, men vi börjar så liksom. Ta det ett steg i taget. Vi tar en tugga i taget av elefanten istället. Så alltså. Mm. Och det är ju så. Man får göra alltså. Det får vara lite. Det viktiga är att folk börjar, reser sig upp och börjar gå. Reser de sig inte så kommer de inte börja gå helt enkelt. Ja. Och ja. Så att säga. Att de här techjättarna är vad det med hur de har skapats och så vidare. Hur kommer det sig att de in, som hela tiden har krypit, krälat och ålat och ormat sig fram från Nasdaq liksom? Ja, vad beror det här på liksom? Ja, så. Och då... Ja. Men man kan inte ta det också med dem då. Det får man hålla på med här. Och så får man tänka på när man så att säga... kommunicera de här sakerna. Att man får ju anpassa budskapet lite grann efter så att säga, målgruppen i sammanhanget och kanske inte tänka lite mindre då på att, ja, så att säga, bevisa att omvärlden är korkad då, man säger.
man får ha lite mindre av det inslaget. Det är ju, och, men det är ju absolut svårt även när frustrationen kryper på över att det är fan med stenöken att försöka odla i det där. Alltså. Ja. Ja, ja. Och vad ska vi säga? Aftonbladets ledarsida är ju vad den är då i de här sammanhangen. Anders Lindberg är vad han är också då. Och hur han då krälar i olika sammanhang och ormar sig, det är ju vad det är också. Han är ju grim ormtunga inkarnerad i de här sammanhangen. Och ja, vi får väl se vad det blir av att då. Och som sagt, det här med Grönland är mycket, mycket, mycket speciellt alltså. Och ja, jag vet inte. Folk kanske skulle ta och titta på det här med Grönland igen. Alltså tänka till här, vad fan. Och så titta på historien, när har man försökt förvärva det här? I vilka sammanhang egentligen? Vad handlar det där om? Handlar det om den här nordostpassagen? Kanske det är så här att ja, det här klimatet, det rör sig alltså, det förändras och det rör sig utan att människan gör någonting. Till och med utan människor skulle det där förändra sig. Kan det vara så? Ja, och nu kanske det blir mera öppet vatten. Och då kanske det är mera lämpligt att åka den vägen till exempel. Till och med ur ett miljöperspektiv kanske. Mm. Ja, jag vet inte. Kan det vara så? Mm. Som sagt, det är speciellt som bara den. Det här får jag nog tillstå. Jaha, Norge skickar luftvärnssystem till Ukraina då efter beslut. Och ja, det är ett Mistral-robotsystem då. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju sånt som man har sagt från rysk sida är att betrakta som ett riktigt flagrant övertramp. Men varför gör de så liksom? De vet ju det. Och kanske det är så att de inte har något val. Kan det vara så att det här med norsk hydro är ett problem? Kan det vara så att den här Christian Birkeland där han med, som skrev brev till Wallenberg 1906 där angående kärnklyvningen, starten av norsk hydro, Herbert Lickfett. Mm. Så där, när ja, Norge saker går, brödrafolken. Mm. Där är det inte så mycket snack egentligen med atomforskning och de här delarna. Alltså. Det är mycket enklare där. Däremot invasionen i Norge är naturligtvis inte särskilt klarlagd kan man säga, beroende på vilka glasögon man har på sig där. Mm. Många kommer bli förvånade naturligtvis när de, och inte minst när det gäller den här sossarnas kongress där alltså. 41 där tror jag det är. Ja. Örebro i alla fall. Eller om det är 42, men 41 eller 42 i Örebro är det. Jag har din bok bakom mig. Mm. Mm. Det där är konstigt. Transiteringen. Mm. Det där tungvattnet är speciellt alltså. Lise Meitner är speciell. Mm. När det gäller Danmark så är det ju inte riktigt samma sak. Det hänger ihop med någonting som jag tjatat om för länge sedan. Det, där. Det handlar om att man införde en statsförvaltning. Efter danska kungahuset då kan man säga. Mm. Ett slags tjänstemannasystem som... Hur man kunde välja då såna här grejer. Och det här var ju efter det här. Då är danska folket rätt dämpat alltså. Då ville de ha liksom mera ordning, inga jävla galenpanner som den här tog då den som han var lite religiös, var han inte det? Fanns en serie på Netflix om det också, 1864 när Schleswigska krigen där. Då var de lite dämpade Danmark. Man hade ju lite idéer om herrens makt då helt enkelt. Mm. Man skulle offra halva herren för att visa att man inte var feg. Det vill säga att de som var där ute i fält skulle offra sig. De danska befolkningen, de satt ju hemma. De tänkte inte offra sig såklart. Alltså.
Och det var de som inte var så där jävla uppkäftiga när den indirekta elden kom. När bearbetningen så att säga satte in. Ja, vad då? Ja. Så hände ju någonting där 1867. Då börjar man införa det här. Eller man börjar egentligen efter det här direkt 1864. Men det höll på de här 3 åren då ungefär. Då införde man det här tjänstemannaväldet. Och oavsett liksom hur de här valde så var det liksom en tjänstemannakader som fanns kvar i förvaltningen hela tiden. Inte alls som i USA att man byter ut allihopa. Nej. Inte så alltså. Det var ska man inte ha. Den amerikanska konstitutionen är helt förkastlig i det avseendet. Men de har naturligtvis lyckats med konststycket att skaffa en ganska rejäl tjänstemannaförvaltning också. Man vet inte riktigt den här byråkratin alltså. Men var kommer den här dumma idén ifrån egentligen? Dumma, men den här idén i alla fall. Och det är lite annat snitt på det där. Det är därför Danmark är lite skilt från det här i den meningen alltså. Men det är samma intressen bakom ändå. Det ska man ju ha glasklart för sig. Så det har bara gått lite annorlunda väg alltså. Ja. Men fortfarande monarkin alltså. Och det kan man säga är själva prägel då. För man har inte ändrat på grundlagen helt och hållet. Man har behållit den här monarkin på det viset. Det har funnits någon form av idé om, i det här. Och nästan alla andra länder på jorden är ju faktiskt snart republiker. Ja. Men det går ju lite så här, alltså fan, vad skulle många kvinnor göra utan Hänt i veckan alltså? Eller Hänt i vecket kanske. Fast det blir väl inte så mycket med händelser i det vecket. Så där alltså, när man börjar läsa om det här, kanske det har kanske gått över då. Ja, hur som helst i alla fall. Det här med avancerad teknologi och big tech och så vidare. Boris Johnson, han vet hur man spelar för att vinna. Och han har nu börjat dra lansen för att det här med big tech, det är lite farligt alltså. Det verkar vara liksom någon form av tech-diktatur i antagande i den meningen. Ja. Det är ju lite speciellt alltså. Google, Facebook, Twitter, YouTube och så vidare. Ja. Men känner inte han till det här med Vodafone i England? Och de köper kärnteknologin från Ericsson som för övrigt haft den engelska telekominfrastrukturen sedan 1800-talet. Eftersom man gjorde det så bra i Indien. Vad konstigt det där alltså. Märkligt. Ja. Undrar varför det var så många järnvägsbyggare som var svenska på jorden. Kan man ju fråga sig. Alla slag är vunna innan de har utkämpats, sa en gång Sun Tzu. Och så är det naturligtvis. Och det beror på att tur, det är när omständigheter kommer till förberedelse. Så antingen har man gjort sina förberedelser ordentligt och då vinner man, eller också så har man inte gjort det och då kommer man inte att vinna. Så är det också. Men det där vet ni ju, så det är bra med den saken. Jaha, och i USA så har Kamala Harris då kommit så långt att man, ja, föreslår från Fox News sida då att det är liksom färdighaft, och man fruktar då att de här resultaten då från mellanvalet nu i höst då kommer att bli riktigt, riktigt dåligt. Det kommer kollapsa helt enkelt, och det är naturligtvis det meningen. Och fram till dess kommer då de här dammluckorna inte kanske nödvändigtvis alltså släppa på fullt ställ alltså. Det hoppas man vi nog att man ska kunna undvika, men det som kommer att hända det är att man breddar, det blir ännu fler. Om man säger så här att det är 30 dammluckor nu, så när det här valet går då i början på november i höst alltså, ja, då kommer det vara 120 luckor eller något, kanske, eller 300 luckor. Och då, ja, det är knappt någon idé ens att göra någonting för den djupa statens paladiner då, utan det är bara liksom att sätta på sig flytvästen helt enkelt och försöka hålla sig över vattenytan. I någon övrig aktivitet kommer det inte finnas utrymme för överhuvudtaget. Så är det också. Det här är liksom rätt mycket som kommer nu. Det är mycket som har ackumulerats över lång tid alltså.
Och vi har lite att ta tag i med vår egen historia i den meningen sådär. Så, och då behöver vi inte lägga för mycket kraft nu, speciellt inte nu initialt heller på att klanka ner på människor som faktiskt inte har... Vi får klara en gång till istället. Det är ändå att försöka hålla oss mera kalla. Det är ändå den här tjänstereaktionen som skäl kraften då. Så det kan vi väl säga. Precis som det är den enda vägen för att få folk att reagera också. Ja, ja. Och många är ju så att säga lite lätt vilsna nu. Och därför är de extra tjuriga då. Sådär. Ja, så. Som sagt, AstraZeneca sitter ju lite dåligt till efter det här med vaccinkompatibiliteten. Alltså det där blir ju inget bra naturligtvis. Och hur länge har man ju vetat om, och det här projektet är så instyrda på det här. Det här är som en, ja, det är bara som det är liksom. Och den här bilden på Xi Jinping, Vladimir Putin, Donald Trump och Recep Tayyip Erdogan, den är naturligtvis bara en del av allt det här alltså. Det är ju så, även om det är en så jävligt central del naturligtvis. Men ja, som sagt, det är vad det är nu helt enkelt. Ja, det är udda. Och det här med Durham då, utredningen där, den går ju vidare med Sassman och den kopplar vidare. Och den handlar om Hillary Clinton, det handlar om DNC, det handlar om de här servrarna, det handlar om Obama, det handlar om... Seth Rich, det handlar om Julian Assange, det handlar om DNCs verksamhet, det handlar om Clinton Foundation och så vidare och så vidare och så vidare. Det är en enorm klusterbyggnad det här alltså. Och alla de här grejerna som vi tar upp här nu, det är sånt som kommer gå in nu under tiden, och framförallt nu i perioden från nu fram till november. Och det är ju sådana enorma mängder, och vet ni själva nu alltså att, och det är ju ingen mening, det förstår ni ju själva nu, att det är ingen mening att man bara släpper på allt det här. Vad skulle det leda till för någonting? Ja, sen då? Det är ingen mening att släppa på en enda bokstav till än vad man faktiskt följer upp i det här. Och det är liksom bara att komma ihåg det. Det är bara den saken, och vi får väl säga, vi har ju kommit till ett jävla bra läge i alla fall, när de här då, ja, yogamammor och allting så här börjar faktiskt tänka till här nu och förstå att vi skiter i Galaktiska rådet en stund, va? Kommer de så är det naturligtvis tacknämligt och tacksamt, det är ju perfekt liksom, och de bara kör en sådär, så är allting bra. Mm. Men i händelse av att de inte kommer, kanske vi inte ska stå bara och hänga på spaden. Va? Vi får nog fan köra lite här. Mm. Så. Ja, och det är ju som sagt, det är enorma informationsmängder i de här sammanhangen. Och ja, under 1700-talet där, eller då efter Karl XII, det är det som då, ja, vad vi ska kalla det för då, kallades för frihetstiden då i Sverige, kan man ju säga. Men i Englands parlament då, så diskuterade man en resolution för bankirer då, att de skulle sys in i säckar med ormar då och slängas i Themsen. Och där finns ju den här Anonymous-masken då. Och ja, som sagt, det här med att spränga saker i luften och så som var tänkt där. Ja, ni vet, jag har ju sett när vi får vi detta och sånt där. Så det, ja, sådär. Ja, som sagt. Och ja, och det var det året då the South Sea Company kraschade för övrigt. Jaha, och det är som sagt i hård beskjutning mot stålverket i Azovstal, sägs det mellan varven. Det var det innan det här, ja, erbjudandena kom, och det är ju egentligen inte så mycket att dunka på det där egentligen. Alltså de sitter i, det är ju inga småbyggen där alltså. Och de är ju så här, ska vara atombombssäkra va? Så att det, och den typen av sprängladdningar ska man nog akta sig för. Och ja, det blir lite överdrivet. De får ju svälta ut dem helt enkelt, och de kommer ju komma ut alltså. Så. Det finns inget annat. Och ja, annars får man skicka in folk och hämta dem då så att säga till slut när de är tillräckligt möra då. Ja,
Ingves, han är jättetrovärd naturligtvis, han är ju den branschen, alltså det är ända in i det förtroendemässiga kaklet som han sätter fart här nu, och han säger så här, 10 räntehöjningar är realistiskt, det ska nog fungera, nog alltså står det nu. I förtroendeskapar businessen så finns det ett nog med här alltså. Den snabba inflationsuppgången har skapat ett nytt läge i svensk ekonomi. Att sitta med armarna i kors är inget alternativ, säger riksbankschef Stefan Ingves i en stor intervju alltså. Och i ett val mellan konjunktur och inflationsmålet är det senare som det gäller alltså. Även om det slår stenhårt rakt in i plånboken på de högt skuldsatta svenskarna. Ja, företagen och hushållen större räntekänslighet än vad de förmodligen förstår. Ja, och så vidare i det här. Det är som sagt, det är penningpungen. Det är där det ska bita. Och det kommer att bli så också. Och som sagt, ja, det här med Thuleförsäkringar, Thulehusen, Thulesällskapen, nazismens framväxt, försäkringsbolaget Thule, familjen Palme, familjen Wallenberg. I det här. Det här händer massa saker och vi har lagt upp en liten text, utdrag ur en bok där. Och det handlar om den här tiden, återigen där runt rysk-japanska krigen. Skapandet av rederiet Ostasiat, i den meningen. Ja. Och det kan vara värt att fundera på det här, liksom, det här med att skaffa sig ett register över tillgångar och ensa upp försäkringsmarknaden, göra det egentligen till ja, en slags kartell då, fast i det dolda då, eller om man ska säga, eller i det öppna kanske man ska säga snarare då. Ja, så där. Det är ju som det är naturligtvis. Libanon ses som en knarkstat i nuläget, säger då SVT nu. Och det kan man ju säga, hur är det med Libanon egentligen? Hur är det med Hariri-familjen? Hur är det med prinsessan Victorias resor dit? Hur är det med Hariri-familjens vapenhandel i de här sammanhangen? Hur var det med när Hariri blev inlåst där på Ritz-Carlton av MBS? Hur var det här egentligen? Varför åkte Victoria dit? Hade man tvättat pengar? Har det varit revision på den här centralbanken i Libanon? Har de varit med att tvätta pengar möjligen? Har de här narkotikapengarna, har de använts för finansiering av terrorister? Skulle det kunna vara så illa? Ingen skulle, nej, det kan det inte vara. Nej. Ja. Samtidigt som valen närmar sig Libanon befinner sig landet i en djup ekonomisk kris då, enligt Makram Rabe, historiker vid American University of Beirut. Det är miljardhandeln med den illegala drogen Captagon som är en av orsakerna. Det är ju bara en grej alltså. Ineffektiva ekonomiska reformer, korruption, turiststopp under pandemin och en explosion som 2020 förstörde stora delar av Beirut. Alltså det här anses vara några anledningar för Libanon enligt Världsbanken befinner sig i den värsta ekonomiska krisen sedan 1850-talet. Och med avseende på Danmark då, hur man gjorde och införde då Stockholms byråkratin där lite efter då, så mellan 64 och 67 då, men i alla fall i runda slängar då så där. Och ja som sagt, i juni 21 hade 77% av befolkningen inga pengar, så det räckte till mat. Ja, och sen har det bara blivit värre. Och ja, det är ju som det är alltså, och det är naturligtvis så. Hisbollas roll i det här är naturligtvis också en sån här grej som man får tänka på, att det är klart att infiltrationen inte kan vara lika påtaglig eller lika öppen som i Libanon i övrigt, men att tro att inte den skulle vara infiltrerad av så att säga underrättelsekollektivet är naturligtvis helt orimligt alltså. I de här sammanhangen, de håller på så länge så de har ju så att säga odlat, ja kan ju ha haft dem i barnfabrik till och med så, och så vidare. Ja, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Det är som det är. Jaha. Och en 18-åring av en av flera unga män, eller 15-åring är anhållen efter de här upploppen. Och vad säger Säpo om underkänsläget i det här då? Och som sagt det här med bilarna, med nycklarna i och så vidare. Jag vet inte.
Det är ju som det är alltså. Ja, det är en hypotes i alla fall nu som finns. Att det finns en eller flera aktörer som har underblåst det här alltså. Och ja, man kan ju säga så här. Det är ju otroligt konstigt att inte säga på att lyckas förhindra det här ens. Jag menar att det här bryter ut och larmen går, så har de inga inspelningar på någonting alltså från områdets telemaster. Inte någonting. De kan inte se hur telefonerna rört sig. De kan inte koppla de här telefonerna till några individer. He. Och varför inte då om man får fråga? När de kan göra det i alla andra sammanhang hela tiden jämt. Mm. Och det, hur kommer det sig att journalisterna inte tar upp det? Vad gör Säpo? Vad är ansvarsutkrävandet av Säpo för det här? Om de nu ska hålla på det här viset, varför gör de ingenting då då? Ah, det är därför de inte håller på så annars. Ja, men sådär. Ungefär som de inte gjorde med den här avlyssningshärvan. Som de inte kunde använda då, men ändå gjorde det och så vidare. Mm. Men elda polisbilar var mer okej, kanske, jag vet inte. Sådär. Mm. Ja, det beror ju på hur man ser utifrån sin målsättning naturligtvis. Och ja, jag vet inte. Det är lite löjligt kanske. Och många tycker ju att det här borde inte behöva vara så här, men det kan man ju säga att det är ju så. När det gäller Shanghai och Hongkong så är ju situationen som den är. Kinas den djupa statens infiltration av Kina är ju rätt så djupgående. Och ja, det var länge sedan den började om man säger. Mm. Som sagt, men det där känner ni ju till i dagens läge. Och jaha, Sri Lanka sitter lite dåligt till då. Och ja, det är ekonomin. Det är ekonomin. Hela tiden. Ja. Och det är inte Vladimir Putin. Det är inte covidiotin. Det är inte inflation. Och så vidare. Det är att det valutafinansiella systemet är skuldmättat på grund av den ackumulerade räntekostnadstillväxten. Det är konstigt. Men det är det som är grejen nu. Att människor ser det. De förstår det. Nej, det gör de inte. Många förstår det. Många fler. Och det sprider sig fort. Och det är ju en sån grej som också gör nu att den här, vad ska vi säga? Inte det, ursäkta. Men alltså det är klart att alternativmedierna, de som i alla fall försöker, kanske har försökt på riktigt alltså, inte liksom springer någon felaktig ärende och så här, de kommer ju så att säga att lyfta sig nu i det här. Ja, den anledningen liksom att de ser att nu är det läge liksom att antingen se ut som en riktig idiot eller också får man bita i att man inte har sagt något förut då. Ja. Men det är i alla fall bättre att hjälpa till då. Så. Och det är det ju. Naturligtvis. Jaha. Och Lena Melin, hon är ju, hör jag på säga, något roligt som rimmar där, men ja, i alla fall. Och konstig Erasmus kan vara en kuliss alltså. Allt är inte som det ser ut alltså. Sista ordet är långt från sagt i den här frågan. Det finns mycket att gräva i. Ja, tänk om hon vill börja. Det kanske är Putin igen då i det här. Ja, Mattias Våga visst vaknat. Han får också skriva i Aftonbladet numera i går tror jag då. Men det får man nog nästan se lite åt andra hållet va. Han måste nog göra det. Mm. Han kan inte tro att han ska bara komma undan nu, så det tror jag inte. I alla fall finns det så många som vet att han inte ska ha det, så det är bara så. Ja, det är ju lite sådär, ja, faktiskt. Och ja, idag är det krig i Europa. Ryssland har uttalat sig att Sverige är ett ovänligt sinnat land och att vi inte ska få bestämma över vår egen säkerhetspolitik. Vi tillhör enligt Putin Rysslands ovänner. Ja, vad är det något problem med det för Lena Melin? Vi ska bete oss som vi vill och kräva att vi ska vara vänner. De ska acceptera oss som vänner, vad vi än gör. Jaha.
Ja, det är ju intressant. Mm. Ja, det är förmodligen inte så att då, om de bara slipper samröra med Sverige, så tror inte jag de har något problem med den saken alltså. Faktiskt. Mm. Men då finns det ju heller inte mycket att gnälla över sen då. För svensk vidkommande. Alltså man får ju bestämma sig någonstans. Hur vill man ha det här? Ja, det är ju kanske lite magstarkt att tro att då andra länder ska dansa efter Sveriges pipa. Även om det har varit så väldigt mycket alltså. Och därför så uppmanas hemvärnssoldater att bära uniform på jobbet under onsdagen liksom. Ja, vad ska vi säga? Perfekt. Sådär alltså. Mm. Den där försvarsmakten alltså. Ett politiserat otyg alltså. Mm. Ja, vi får se helt enkelt vad det blir av det där. Zelensky, han framträder nu på rörliga bilder på Twitter alltså, och ser väl ut ungefär som Al Pacino Scarface där alltså. Ja. Det där ser inte så seriöst ut. I samma andetag så kommer då Ramzan Kadyrov och kommer med liksom en lite schysstare förklaring det ändå att Zelensky är en jävla pundare sådär. Alltså, han säger att han verkar schizofren liksom. Mm. Ja, kan man ju säga kanske. Mm. Men som sagt, han är skådis. Sådär. Mm. Så det ligger liksom i själva paketet då, farans riktning i totalen då så att säga. Jaha, och ja, ukrainare vill lämna landet för Ryssland, det är ju en sån här grej också. Vi kan ju hålla på till fan kommer att hämta oss med det här alltså. Och Elon Musk, han börjar rigga för att ta in andra finansiärer i det här också. Ja. Vad händer då? All den stund han får fingrarna på det där, då är det ju vad det är, naturligtvis. Dels väntar en jävla massa åtal och, eller massa, ja, man väcker talan i en oändlig mängd mål då. Mm. För det här man har gjort med censuren och brott mot amerikanska konstitutionen och bla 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 liksom. Mm. Och sen kommer det bli mycket ekonomiska påföljder för det här. Så är det också naturligtvis. Ja. Det är ju precis bara som det är nu i den delen. Och ja, det här med maskerna till exempel i USA. Hur fan kunde det gå i land med det? Ja, men nu är det slut med mycket. Det tar slut nu med många saker på en gång. Och som sagt, det är ju då, om vi säger att det är 30 luckor vi rätt nu alltså. Säg för 5 år sedan eller 4 år sedan. Då var det en lucka där det sipprar lite vatten. Nu är det 30 med ett fast flöde parallellt. Och befolkningen i gemen kanske har förmåga att uppfatta 1 till 2 på sin höjd. Ja. Och då orkar de inte sitta och titta särskilt länge ändå. Så det är som det är alltså. Och ja... De amerikanska biologiska laboratorierna i Ukraina då kom till allmänhetens kännedom med starten då den ryska ukrainska konflikten då. Och, men det är bara toppen av isberg. USA kontrollerar 336 biologiska laboratorier i 30 länder runt om i världen alltså. Och de flesta av de här labben är direkt finansierade och kontrollerade av Pentagon och är belägna i samväldet då av oberoende stater CIS då, Mellanöstern och Sydostasien och Afrika. Och ukrainska labb och forskare som ska till Sverige. Ja, vad ska vi säga? Den här kulissen då som har täckt USAs beteende eller ja, verkliga beteende då har tagits bort en efter en alltså. Och genom de 7 undersökande berättelserna som Global Times publicerar under de senaste veckorna och de här, det här är naturligtvis graverande och så att säga, bakom de många vackra ord av fred och frihet och säkerhet och enhet, vetenskap, mänsklighet, global ordning och demokratiutveckling och så här. Och det här döljer då landets sanna ansikte av förrängd lust, girighet och underkuvande. Fast det är ju lite sådär, ja,
svepande skrivet. Alltså, det handlar alltså om den djupa staten. Det handlar om globalistiska företagsintressen. Inte om USA som land och den amerikanska befolkningen. Det är ju inte det. Utan här glömmer man bort då. Men det är återigen så att det är en amerikansk eller det är eller så här, kinesisk tidning då, eller kinesisk publikation som det här handlar om. Och, men den är på engelska då. Och då får man hålla det på den nivån alltså. Men där kommer det ju å andra sidan gå lättare då, eftersom man förstår vad till exempel CIA är för någonting som finns här. Och ja, som sagt, det kommer att bli som det ska liksom. Och här pratar man om de kalla krigets mentalitet som svävar som ett spöke över Vita huset och Capitol Hill, Pentagon och CIA då. Har försökt, eller har förstärkt amerikanska politikers syn på det internationella geopolitiska eller landskapet som ett nollsummespel öppet för ideologisk konkurrens alltså. Och som sagt, kalla kriget var inte en gyllene era av utrikes politiska förbindelser, utan var istället en tragedi som kostade miljontals liv runt om i världen. Och vi har ju den här föreläsningen Framväxten av kalla kriget, den senaste alltså, den får ni gärna promota lite mer här nu, för det kommer upp här nu som ni själva märker. Det här Global Times är en stor publikation alltså i Kina, och de är på det här nu i en artikelserie som är slut nu, och det här kommer ju naturligtvis växa ut nu i det här. Och det är viktigt att människor får en uppfattning som har någon koppling till verkligheten, alltså var en vara månde. Och då menar jag alltså inte Rothschild, det galaktiska rådet eller dimensionstjossanejsan och sådär, eller knapptryckare eller så. Det måste vara en bättre beskrivning av verkligheten helt enkelt. Det är viktigt. Jaha, och vad ska vi säga, man får väl vara tacksam för det lilla, höll jag på att säga det. Ja, kravaller kan utnyttjas i rysk propaganda, ja, i SVD då, och jag vet inte fan om det ska säga något ens, alltså, det var en rabalderhund som hon har lagt in också. Och omvärldens sanktioner mot Ryssland har misslyckats, slår Vladimir Putin fast i sitt senaste dag. Dagens ekonomiska blitzkrigsstrategi fungerar inte, säger han. Samtidigt måste invånarna få hjälp att hantera stigande inflation och ökande priser, säger man då i Aftonbladet. Och jag vet inte, var inte det samma sak alldeles nyss? Var inte stigande inflation och ökande priser samma? Är det inte det längre då? Har de ändrat på någonting här? Ja. Och varför skriver man så där då? Det är för att göra folk uppmärksamma på det här, för folk att täcka efter. Vad är det där? Inflation är väl en sak och stigande priser är väl en annan sak. Ja. Så alltså. Så det går som det gör och det rullar dit det lutar då då. Jaha, och ja, det är ju rätt så mycket av samma sak då, och flera invånare i Mariupol och anklagar Ukraina för att skjuta mot civila. Och det är klart att de här miliserna gömmer sig bland civila. Det gör de ju hela tiden. Det är ju deras standardförfarande. De är ju inte reguljär verksamhet på det viset. Det är ju liksom, och där kan man ju säga så att många människor har ju den idén att bara i krig, då får alla göra lite som de vill alltså. Jag menar, men ska man ta en sån här grej som andra världskriget till exempel, då var ju så att säga, det var ju lika viktigt att ha vapen bakom de egna förbanden, om man säger som så, för inte vändningsbenägenheten skulle bli för hög alltså. Och så har det alltid varit, det är liksom inte, ja, det är som det är alltså. De här människorna i de här sammanhangen, det är ju inte ledare på det viset som kör på själva så att säga, och få folk att haka på. Däremot har det funnits några svenskar genom tiderna som har så att säga haft en, ja, själsliga pondusen att de har fått folk med sig, och det där är liksom riktigt farligt. Så. Och Patton var väl en sån till exempel. Kan man kanske tänka sig också. Rommel var en annan. En sån människa. Och vi har det här återigen, alltså episod 11 alltså. The Best Kept Secret of the Deep State, alltså George S. Patton. Den här, ja, The Murder of an American Hero. Det är någonting som är värt att titta på. Eller lyssna på, ska jag säga. Fantastiskt bra. Viktigt att komma ihåg. Och det är en bra underbyggnad för vad som kommer vidare nu framåt också. Ur det större perspektivet. Jaha. Och som sagt, man sparkar ut Carnegie ur Ryssland. Jaha.
Vad konstigt, det är ju världens riktiga fina institution ju här i Sverige. Fan också. Var det inte det alltså? Ja. Stackars Jonas Artelius. Hur ska det gå med farlighetsgraderna på narkotiken liksom? Ja. Han kan ju i alla fall inte fråga Stockholmssyndrompappan något om det ännu alltså. Nej, han är död. Ja. Libyens största oljefält stängt. Vi har dragit en vals eller lans för det här med historien om Libyen. Varför blev det så här? Vad gjorde Lundin Oil? Vad gjorde Carl Bildt i de här sammanhangen? Vad hade Sverige för roll i de allierades attack mot Libyen? Alltså när han blev mördad då, Gaddafi. Det kan man fråga sig. Ja, det är lite sådär speciellt alltså. Jaha, och ja, det är ju många historiska skeden nu som man kan så att säga gräva ner sig i. Och ja, många tycker väl att det här är väldigt, väldigt mycket. Så är det ju så att de här dammluckorna, de kunde vara skönare. Var skönare förr när det var bara ett par stycken och sådär. Och ja, som sagt, det är ja, många som är besvikna och mycket som är tokigt helt enkelt. Och mycket information är vilseledande. Så är det också. Men då får man hålla sig till grunderna och så vidare. Och en grej som är bra, det är att, jag vet inte om det är så smart att säga, men jag kan säga det ändå. Alltså, man kan använda australiensiska Google till exempel, så får man helt andra. De tycks censurera på olika sätt helt enkelt, olika Google. Faktiskt. Kan man ju prova. Sådär, ett tips kanske. Om man vill ha sådana grejer på svenska som de verkar bortsorterade på något vis. Men där hittar man dem på en gång alltså. Ja. Och ja. Det här med Five Eyes och Big Tech, det är ju heller ingen liksom nytt. Och det är klart att man hade väl, får man väl anta då någonstans. I grunden för det där fanns väl då kontrollen över telekominfrastrukturen alltså, och det i sin tur är ju någonting som kontrolleras av amerikanska justitiedepartementet sedan november 19. Det är ju som det är helt enkelt, och ja, sen är det ju inte så mycket ord om den saken liksom. Och ja, miljonstöd från Trafikverket används fel och det är genomkorrupt och det är ännu mer korruption och ja, vad ska man säga egentligen? Och har Putin spökskrivit svenska miljöbalken, försöker då Expressen i en ledare. Och ja, ja, vad ska man säga? Det här är ju på den nivå som det är nu. Och jag vet inte, vi kan ju liksom köra varv på varv. Det är som jag säger, nu är det ju så mycket så vi kan ju liksom hålla på till fan kommer och hämtar oss. Men vi kommer liksom inte, ja, vi kommer bara tillbaka till samma hela tiden då. Och ja, det handlar om att exponera det här för vad det är, och det i grund och botten så är det valutafinansiella systemet som är skuldmättat, och sen är det här resten kosmetika på den här grisen för att få den att se ut som någonting annat. Det är olika kulisser man har byggt, och det här går ut på att visa det, se till att människor förstår det. Det är liksom inte svårare än så, och det här börjar ju bli rätt så uppenbart kan man tycka. Och med det, kära vänner, så tycker jag att vi har gjort vårt idag alltså för det här. Det är ju liksom, ja, det blir bara mer och mer tydligt hela tiden nu, och det är ju meningen alltså, det är det den här optiken går ut på. Människor ska förstå. Och vi tjänar nu på att så att säga närma oss de här som, ja, inte kanske har en allra mest briljant av problemformuleringar, och kanske inte, de kanske glömmer liksom den djupa statens roll i den strategiska analysen, och de kör länder mot länder, och det är lite Rothschild och det är lite rymdödlor och det är lite judekonspirationer och det är lite sånt där. Man får, ja, man får, en del måste man ju sila liksom sådär, en del riktigt korkade, eller att det är muslimerna som kommer då ska upprätta kalifat och bla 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 liksom. Alltså historielöshetens vingslag helt enkelt i det här.
Men ni ska ha det största av tack som vanligt alltså. Och det är helt fantastiskt att få göra det här tillsammans, tycker jag. Och ja, om inget annat inträffar så där som vanligt då, så antar jag att vi syns på, eller hörs på fredag. Och så får jag önska er då en helt fantastiskt fin piglördag. Så hörs på fredag. Okej, hej.